Take my hand. I can't, man. I'm too far away. Gone. Jose, thanks for the beers. Vad sliten det är då. Det är gött nu också. Ja, jävligt gött. Jag har faktiskt kunnat ligga hela dagen. Är det långt ner med dem? Ja, det är långt vi får gå för att komma tillbaka. Det är inte strömmen eller något. Jag känner fortfarande hur ryggen efter den här jävla sliden. Oh no, no. Hold on to me. Var du pussat? Jo, den bara. Du, kallt, kallt, kallt att hålla så på någon. Kallt. Vi håller inte så nu. Vi måste komma bakom dig för att kunna pussa på dig. Så här. Varför är det någon så långt bort där? Och det sista jag tänker jag är ju att stressa, eller? Baren är där borta. Killen är där borta. Det är så bra. Guatemayas heter den här. Det var en bra fördelen. 15 tror jag. Det är en jättebra timpeng, men han får i alla fall ligga och flyta i vattnet. Kostar chili jobba han har. Vad är han, 8 år? 7? Nej, kanske 8-9 typ. Det är rätt hemskt faktiskt. Där simmade han upp. Nej. Varför då? Jag är inte färdig än. Ska vi inte bara gå till höger där och fortsätta nerströms? Chill here, man. Chill. Ta det lite åt det hållet. Ja. Ta det lite åt det hållet.
Ja. Thank you.